Men jag fattar inte vad du menar ändå. Skulle det här vara världen? Ja, precis. Förstår du vad mycket bra saker vi kan göra? Fattar du vilket ansvar som ligger i våra händer? Snälla, skulle jag kunna få ta en bild med dig? Ja, ja visst. Försiktigt, du skulle kunna hålla en stund. Tack. Ja, ja. Ser glada ut då? Tack så jättemycket. Hej, det är lugnt. Hej. Spring! Va? Spring! Ja, ja. Det här är jättefarligt. Man måste se sig noga för ut. Vänster, höger, vänster. Sen går man. Oh! Förlåt. Stanna! Stopp! Stanna! Nej, stanna! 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 Nej, stopp! Nej, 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 nej! Spräng inte! Ni behövde lite hjälp. Vad varmt det var där inne. Ja, men nu fattar jag ingenting. Varför vill ni stjäla världen? Jag är riktigt besviken, vet ni. Förlåt. Ja. Men vi menade inget illa. Vi vill också bara hjälpa världen på vårt sätt. Jo, för att ibland så lyssnar ni vuxna inte på oss. Jag är riktigt besviken. Jag tycker att vi tar hand om världen tillsammans. Ja. Det är klart att det är ni som ska ha den här.